Hej och välkomna. Laget med flest Europatitlar finns i Spanien. Titlar, det kräver mål. Frågan är hur lång är mållinjen som... Nej, det är ju... Nej, är fel svar. Enkelt. 732 centimeter. På centimetern exakt. Så är det. Den som vet mest vinner mest. Tack för oss och tack för idag.